Tjena på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas ni mår fett bra idag. Jag mår fett bra idag för att jag har en liten idé som jag har snott från Big Daz TV, den amerikanska YouTubern. Och det handlar om att jag ska gå fram till folk och käka på någonting och stöna typ så här. Så jag kommer typ käka någon så här glass från Honeycomb. Jag kommer käka typ så här någon banan, typ någon så här kex eller någonting. Vi får se vad det blir. Men i alla fall, det här kommer bli fett kul. Det kommer bli fett cringe. Och prenumerera på min YouTube-kanal om ni inte redan prenumererar. Och glöm inte heller att tumma upp den här videon. Kan inte vi typ nå 1000 likes så vore det fett. Nice. Vad, alltså alltid, jag står alltid så här, det är inte bra. Borde kanske stå så här, nej, fast cringe. Jag står så här. I alla fall, glöm inte heller. Alltså wow. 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 Ni vet redan vad ni ska göra. Glöm inte din klocka för att inte få, varför säger jag alltid inte få? För att få notifikationer så att ni inte missar nya videos på min YouTube-kanal. Och glöm inte heller att kommentera cringe-saker under i kommentarsfältet. För att jag kommer göra snart en video där jag samlar ihop alla era kommentarer. Inte alla, men alltså de flesta, de bästa, de roligaste. Och gör en hel YouTube-video där jag går runt och liksom säger exakt det som står i kommentaren. Så glöm inte att kommentera och så kör vi igång videon. Den är supergod. Jag tror att det är säkert. Är det gott? Det är supergott. Vill du smaka? Nej, det är den jag sa ut den. Åh, så bra. Åh, så gott. Vill du smaka eller? Nej. Alltså smaka, jag ber dig smaka lite bror. Smaka lite. Alltså förlåt. Vad gott den var. Ja. 50 mil på en landning. Ja, upp till 50 mil. Okej. Okay. Beroende på hur du kör då. Mm-hmm. Stanna som vilken spot du sen stanna. Kallt. Så jävla gott. Mm. Förlåt. Vad sa du mer? Förlåt. Ja, förlåt. Ja. Det här var den bästa. Okej, okej. Det finns inget bra och dåligt. All right. Åh, så gott. Mm. Du gillar banan, eller? Ja, jag älskar. Så jävla gött. Vi håller på att filma där borta. Kolla. Gjorde du? Nästan. Jag håller på att skoja bara. Vad tänkte du sen när jag höll på sådär?
tänkte ni, han har någon kompis där någonstans. Jag tänkte alltså. Jävla knall. Du håller på att filma. Du håller på att filma sen. Vad tänkte ni så här? Jaha, ja, vi filmade borta. Jag orkar inte. Mamma, är min med dig? Ja, filmar man den. Blev du rädd? Ja, nej, jag blev det. Du blev inte. I'm actually just kidding, guys. And we're filming. I don't know if you saw. Okay, that was... Did you see the camera? No, I didn't. Oh, you didn't? I noticed the guy standing there, but I didn't see. Alltså, det här var fett kul med fett cringe. Alltså, ni fattar inte, jag satt där. Alltså jag ville typ garva hela tiden, men det var fett svårt att hålla masken. Men i alla fall, om ni vill ha en del två på det här så tycker jag att ni ska kommentera vilken sorts liksom mat jag ska käka framför folk. Så kanske det blir roligare. Om ni vill såklart, alltså om ni vill såklart ha en del två. Så det är bara att kommentera del två och så skriver ni typ hamburgare eller någonting. Eller del två, äpple, alltså vad som helst. Och by the way, alltså er support gör så att jag blir fett glad, fett motiverad att göra fler pranks. Alltså era kommentarer, era likes. När ni kollar på mina videos, det blir så här wow liksom, så här, jag är tillbaka så jag kan typ leverera. Så tack så jättemycket för allt och så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi i nästa video. Bye bye.